I den här uppgiften ska varje student få 3 arbeten var och ge respons på. Jag har förberett det här när jag skapade uppgiften. Genom att jag valde begär referentgranskningar. Jag valde att jag ville tilldela referentgranskningarna manuellt. Det hade också gått att välja att tilldela dem automatiskt och i så fall sätta ett datum när arbetena skulle fördelas med automatik. Det går att lägga till inställningar för referentgranskningar även i efterhand, efter att studenterna har lämnat in. Men jag tycker det är bra att göra det när uppgiften skapas, så blir det ännu tydligare för studenterna att de kommer att få arbete från kurskamrater att läsa. Eftersom jag valde att fördela manuellt så klickar jag nu på referentgranskningar för att fördela arbetena. Om jag redan har gjort ett schema för vem som ska bedöma vad så kan jag klicka på plustecknet för varje student och lägga till en i taget de studenter vars arbete denna studenten ska läsa. Men ett mycket enklare sätt för mig det är att låta Canvas slumpa ut arbetena. Och i det här fallet så var det 3 arbeten per användare, så jag skriver 3 recensioner per användare och klickar på tilldela referentgranskningar. Och genast så slumpade Canvas ut arbetena. Skulle jag nu se något som har blivit helt galet så kan jag ta bort ett av de slumpade arbetena genom att klicka på radera och ge den studenten ett annat arbete att bedöma. Du ser att Dennis inte fick några arbeten att bedöma och det beror på att han inte har lämnat in sitt arbete. Och när Canvas slumpar ut så ger den bara arbeten till de som redan har lämnat in. Om jag nu skulle vilja eller ge Dennis arbeten att läsa trots att han inte har lämnat in så går det utmärkt att klicka på plustecknet och lägga till arbeten som Dennis ska läsa. Vi ska ta och titta på hur det här ser ut för en student. Nu är Anna teststudent inloggad och direkt när hon har loggat in på Canvas så ser hon att hon har fått 3 arbeten att bedöma. Lite längre ner ser hon också att hon har fått feedback från en medstudent redan. Och allt det här är länkar så Anna kan klicka på det här för att komma direkt till uppgiften. Men jag tror vi ska ta det via kursen istället. Så Anna tar och går in i kursen och så klickar hon på inlämningsuppgiften. Och här får Anna en sammanfattning av alla kommentarer hon har fått från medstudenter. Studenterna har också möjlighet att kommentera direkt i arbetet och för att se det så går Anna upp och tittar på inlämningsdetaljer. Och sen får visa feedback. Och då ser hon kommentarerna här. Om nu Anna ska sätta igång och ge respons till dem som hon har fått sig tilldelat så klickar hon på ett namn i taget. Och här kan hon antingen välja att ladda hem arbetet eller lite konstigt välja visa feedback för att få upp en förhandsgranskning av arbetet. Där hon då också kan klicka och kommentera i arbetet. Och slutligen skriver Anna en sammanfattande kommentar till sin medstudent. Och klickar på spara. Sen går hon tillbaka. Och då ser hon att hon är klar med den första och kan gå vidare till nästa student. När Anna ser att hon har fått klarmarkering på alla så vet hon att hon är klar med sina granskningar. Och då har också uppmaningen att ge respons försvunnit från hennes första sida på Canvas. Jag som är lärare kan klicka på referentgranskningar om jag vill se hur det går för studenterna. Här ser jag att Anna är klar och Bertil har börjat. Och skulle jag vilja påminna en student så kan jag klicka på den lilla klockan. Vad studenterna har skrivit till varandra, det ser jag som lärare när jag går in i SpeedGrader för att bedöma deras arbeten.